Hej, jag heter Ida. Idag ska jag tipsa om en riktigt god drink som heter avloppsrör, gjord på äkta kranvatten. Vi börjar förstås med det viktigaste, kranvattnet. Lite gurka. Sen tar vi lite lime. Lime kan man vara generös med, det ger en härlig friskhet. Sen fyller vi på med lite is. Rör runt lite. Sen dekorerar vi hela härligheten med lite kravmärkt ekologisk mynta. Så. Här har vi ett svalkande avloppsrör, perfekt för varma sommardagar. Och vill du ha sugrör i så går det alldeles utmärkt, men välj då ett av papp. Ha nu en riktigt skön sommar.